The lunch, acacia. The lunch, the lunch. The lunch med min fru. Min israeliska juvel. The lunch med min fru, med Keisha. Min israeliska juvel. Det är torsk. Och stekt potatis, stekt panerad torsk, stekt potatis och en Carlsberg. Stekt panerad torsk, stekt potatis och en Carlsberg. Med min fru, min israeliska juvel, min israeliska juvel.